What happens after the bonfire? When my brasan has been put out, most people start heading home because it's getting cold. But the teenagers' night, it's only beginning. Valborg is famous for being a heavy party night for teenagers and students. And in the student city of Uppsala, a big wild party extravaganza is taking place with lots of drinking involved, like this guy is talking about. Det är väl det bästa som finns på Valborg, att få supa sig riktigt jävla redlös. Det är väl det bästa som finns på Valborg. Det är väl det bästa som finns på Valborg. Det är väl det bästa som finns, att få supa sig riktigt jävla redlös.